Plötsligt får Matilda syn på en annan man som ligger utslagen på en bänk. God morgon. Tjenare. Oh shit. Mannen kvicknar till och Matilda märker att han är kraftigt berusad. För mig är det då väldigt viktigt att säkerställa att den här mannen mår bra. Har du plånbok och mobil kvar i fickorna? Ja, allting kvar i fickorna. Du har inte ens känt, du har legat här och sovit. Kolla att du har grejerna i fickorna. Ja. Så, har du allt? Ja. Mm, då går vi. Yes. Matilda tar med sig mannen som inte får åka med tunnelbanan. Innan min kollega åker upp för rulltrappan med den här mannen som är omhändertagen då, så säkerställer han att allting är lugnt för mig. Och den här personen som ska avvisa att han är väldigt lugn. Plötsligt försöker mannen ändå ta sig ombord på tåget. Jag sa ju att du skulle gå ut. Då ska du inte ta dig in i något tåg. Men jag ska till. Nej, du ska ta en taxi. Men är du... Ursäkta mig. Jag ska åka hit. 10-20, kom innestående tåg norrände, kom. 13-10, ska ha problem där på plattformen. Innestående tåg norrände. Ska lyssna på vad jag säger? Jag väntar på den här. Matilda får mannen av tåget, men han fortsätter streta emot. Alpaj på trygghetscentralen meddelar hennes kollegor som befinner sig längre ner på plattformen att skynda dit för att assistera henne. Det hela går väldigt fort. I den här situationen så har jag även grupperingar som börjar samlas runt omkring, vilket gör att jag måste säkra läget och jag måste få dit kollegor och det är fort. Ta armen nu. Så, det är klart du kan släppa tåget. Ja. Kollegorna kommer fram till Matilda och kan assistera henne med den berusade mannen som nu blir omhändertagen enligt LOB. Det här är ju så himla tråkig situation, för det enda jag vill det är ju att säkerställa att mannen mår bra och se till att han kommer hem ordentligt. Och hem ordentligt, det är inte att åka tunnelbana när man är i det där skicket, utan man sätter sig i en taxi. Just sådana här situationer är ju tyvärr väldigt vanligt här nere. Det är en väldigt liten grej och tyvärr så fick det ju ett tråkigt avslut. Det är du som har bråkat med mig nere i tåget. Det är du som har vevat med armarna. Det är du som gör det igen i biljetthall. Sätt dig. Var smart nu. Ja, 1, 2. Det blir mycket bättre om du samarbetar med oss, vet du? Nej, verkligen det mest kraftiga man kan utsättas för. Polisen kommer och tar med sig mannen till polisstationen. Den här killen hade ju kunnat vara väldigt smart och fortsatte lyssna på mig på avvisningen och satt sig i en taxi och åkt hem. Och det hela slutar med att han får åka med polisen härifrån och är också gripen för våldsam motstånd. Så det är tråkigt. 04.15 då landade polispatrull 31 92 50 och tog med sig den gripne. Okänd destination, kom.